planera maten. Man kanske kan... Ja. Ska sticka med gaffeln. Där. Fattades en korvbit i ordet. Håll fast den med tummen. Men sa du? Ja, kanske. I rätt situation. Jag tycker lite för mycket Frank Sinatra. Vad är det? Frank Sinatra kan inte alls. Men det är samma språk. Samma... Fast jag tror det är lite grann. Isak. Han har ju skrivit själv. Här kommer det inte vända. Som Natalie. Den skillnaden är 20%. Ja, men det var den jag tänkte. Jaha, mamma. Då gör jag någon påse, men vi har ju små påse. Hej, Stiggy. Hej. Vad säger farmor då? Vad säger farmor? Alldeles förstörd. Vad är lampan, Isak? Det var en lampa. Den stora lampan. Där var den. Borta! Vad då för tårta? Vad då för tårta? Jag tänkte köpa på Mecca. Ja. Jag tänkte köpa en tårta. Det är ett års bröllopsdag. Ja, ja, ja. Men nu har jag suttit och klämt i med en kletig historia själv, så jag har liksom tappat lusten. Tack, tack! Tack, tack, tippa en borr! Får jag låna Isak? Isak, kom då. Får jag låna? Skulle han ha ett skram nu? Har vi gjort succé då inte? Får jag låna? Peter i magen då. Lite grann så här. Men det kan inte ha varit för 31 år sedan och Peter var i magen. Nej, men det stämmer inte. Eller... Nej, men det är 31 år sedan vi träffade. Ja, inte gift. Nej, vad ska jag höra? Gift oss 65. Klipsk du var. Det jag tänkte så här, från 62, alltså 28 år. Får jag låna? Får jag låna? 28 år. Kan du Du ska inte titta dit bort. Där var det ingenting. Får jag låna? Vad är fodralet?
Var är fodralet? Frågar inte mig, jag är lika ovetande som du. Har du slängt in? Nu är det borta. Och då har du 28 timmar sedan sparkat honom. Ja. Ja, var det ont om du som är ett problem med varandra så blir det lite mer. Stå där. Nej, du ska inte tillbaka. Du ska till mig. Du ska till mig. Det är ingen som tar emot honom då. Kom då, Isak. Gå till pappa. Kom. Kom. Gå till pappa. Kom då. Ja, kom då. Tröskeln. Jo. Tja! Nej, kom. Vi gör så här då. Kom. Kom till mamma. Kom. Kom, Isak. Nej. Den här skulle jag vilja ha. Den här skulle jag vilja ha. Det är synd om det. För något Isak? Thank you.
vänta. Klarar du det här? Ja. Isak. Vad är det för något? Thank you.
ersättning för det då, Isak? Får du någon ersättning för det, Isak? Nej. Ja, det här gör jag gratis. Nej. Lite vinäger. Kanske skafferiet, möjligen. Knappast troligt. Ja. Jag har ett i taget. Så matlagningsliden är inte riktigt samma sak. En kamera. Vad är det? En kamera. Vad är det? Vad är det? Vad är det? Vad är det?
Smakar det gott? Smakar det gott? Det var vill vi inte veta. Visst? Nej. Nej, dåligt. Bajspuss. Nästan. Nej, jag kommer få inte upp. Får mamma pusta i på munnen? Får mamma pusta i munnen? Ge mamma en puss på munnen. Ge mamma en puss på munnen. Ge mamma en puss på munnen. Ska ge mamma en krav då, Isak? Ska ge mamma en krav? En kamera. Vem är det som sitter här? Vem är det som sitter där? Där. Vem är det? Mamma. Vem? Vem är det? Vart är Isak någonstans? Var är Isak? Så intelligent. Var är Isaks mage? Var är Isaks mage? Där! Vart är Isak någonstans? Var är Isak? Ja. Och var är mammas näsa? Där. Var är mammas mun? Där. Mammas öra. Var är mammas öra? Där är det öra. Vad säger mamma, Isak? Mamma sa. Vad säger pappa? Hej! Jaha. Hej! Kommer bara bort ifrån dig. Ja. Har du sett någon uggla idag då? Uggla. Vad säger ugglan? Uggla. Kamera. Var det? Vad säger ugglan då? Har du sett någon uggla idag? Har du sett någon kråka idag då? Ja. Har du gjort det? Har du sett en kråka som flög i luften? Pappa som ett ljus i tillvaron. Jo. Nu är det. Jo. Vadå? Din nalle.